det innebär i varje fall att man kan, det kan vara någon ordning i det här. Om vi accepterar att det ska vara en resursfördelning i världen, överföring från de länder som är rikast till de som är fattigare, så kan man komma överens, som man faktiskt har gjort i FN, att de rika länderna bör ge 0,7% av sina samlade inkomster i bistånd för att det ska bli sen, då den här fördelningen i världen. Vi har ju alltid tyckt mer än 0,7%. Vi i Sverige har sagt att det ska vara 1%. Men det där, ni kan lyssna ibland i debatten. Gunilla Carlsson, biståndsministern, hon säger ju det att hon tycker att vi ska ge 0,7%, alltså minska då med en tredjedel ungefär. Och så säger hon, sen kan vi liksom ha kvar den där tredjedelen, så kan man göra lite speciella saker med det som man vill, som inte ska följa liksom vanliga regler. Och då kan det vara att betala för militära insatser och allt möjligt sånt där som hon kan tycka, vilket man inte får göra med de här som är 0,7. Det har FN också sagt, att får man inte räkna in där. Alltså det, till det här ordningsmannaskapet tycker jag hör det här också, att även om länderna inte lever upp till den här rekommendationen från FN om 0,7, så finns den ändå där. Och man kan hela tiden, inom EU till exempel, så kan vi hela tiden hålla på och tjata på de här som ligger på 0,35, eller ja, USA ligger på 0,2 eller något sånt där, alltså nästan 0,16 nästan. I alla fall, deras opinioner kan ändå känna sig utmanade av att hur kan de här skandinaverna per person avsätta i bistånd 10 gånger så mycket som amerikanerna kan. Och det är i alla fall argument för oss att använda, inte för att vi ska slå oss för bröstet, utan för att utmana dem så de kan öka